Escandal! Escandal! Han tagit bröderna innan han gick på toa! Åh, skandal! Det är skandal, mycket skandal! Det är skandal! Det är skandal! Nice to be! Champion room out of sun! Bara tolket, Toto! Bara tolket! Jonas! Hallå! Kan jag förklara en sak? Varför ni ingen vågar inte? Jag har inte erfarenhet! Varför du vågar inte? Vadå? Det är ingen skandal! Det är ingen skandal! Yeah!
la pena. ¡Adiós! ¡Quito dos! ¡Adiós! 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 Let's talk about myself. Judge, judge, judge.